God morgon! Idag är det onsdag, dag 3 i vloggveckan. Klockan är 2, jag säger god morgon till er. Jag vill bara tacka med alla positiva kommentarer med så här pumpatägen. Aj, fan, det är gott. Jag vill bara tacka för det. Och sen vill jag även börja att välkomna alla nya prenumeranter till kanalen. Vi är snart 20 000. Så jag tycker att ni kan kommentera någonting som jag kan göra i en video för att fira 20 000. För jag vill verkligen göra det, för jag känner att vi som en familj, 20 000 människor, är helt galet. Det är helt galet. Ursäkta mitt hår nu, jag ska gå in i duschen här. Men alltså, det är helt galet. Så idag, vad händer idag? Jag ska duscha, käka frukost. Sen ska vi åka och hämta ett paket till mig. Med kläder som jag ska ha den här helgen. I Stockholm och på Comic Con. Så jag tänker att jag gör klart allt det här. Och sen kan jag prata lite mer om Comic Con och vad det är och vilka som ska vara där och om ni kan träffa mig och hur, ja, allt möjligt. Så där, nu ska jag göra lite frukost till dig. Hur många mackor vill du ha? 2, okej. Så hon gick och sminka sig. Så jag ska fixa lite breakfast för oss. Då kör vi liksom varma mackor. För det är liksom riktigt stabilitet. Nej, men jag snackade om Comic Con. Och det är faktiskt jävligt intressant. Det kommer hända den här helgen. Fredag den 30 oktober till 1 november. Söndag alltså. Så fredag, lördag och söndag i Friends Arena är ett evenemang som heter Comic Con. Där kan man träffa massa players, alltså youtubers. Bland annat, för Splay har en egen monter där. Så ni kommer kunna komma dit och träffa mig bland annat. Men Comic Con är inte bara oss och vi. Det är jättestort faktiskt. Det är från massa serier och sånt. Det började i USA. Så här med massa serier och sånt. Så det kommer bli skitbra. Det är så här lite tecknat sånt där. Typ Star Wars typ och sånt. För alla 3 dagar, 450 kronor. Om du köper biljetten på friendsarena.någonting. Alla länkar för att köpa biljetter som finns i beskrivningen. Så 3 dagar kostar 450 kronor. En dag på fredag kostar 200 kronor. Lördag 200 kronor och söndag 180 kronor. Och sen när jag ändå står och pratar så tänkte jag prata om en grej som uppmärksammades i gårdagens vlogg. Man såg alltså en text där det stod rökning dödar på ett cigarettpaket. Och helt plötsligt började folk att jag röker. Men jag kallar inte så här, alltså att folk drar egna slutsatser, för jag röker verkligen inte. Jag har aldrig rört en cigarett. Så, nu har jag hämtat ut ett paket här med lite kläder. Och vi ska också lämna den här jävla soppåsen. För någon här glömde det. Det var du. Jo. Vad gör du? Min lilla packåsna. Lilla sitter och kör lite GTA. Jag sitter och redigerar. Hur går det med GTA? Superbra. Men vad fan? Jag kommer inte ut här. Skön näsa du fick. Nej, men absolut, min namn är Zlatan Ibrahimovic. Hallå, känner ni lukten av de här nej, det gör inte. Men de här julklementinerna, alltså de så gott. Visst luktar de gott? Ja. Mm. Hör allt snor bara. Sluta! Fan vad taskigt! Get wrecked! Så gör man inte. Hallå, jag funderar på att färga mitt hår. Vilken färg tycker ni jag ska färga? Jag funderar på typ så här rosa. Alltså skratta inte. Du kan inte skratta. Rosa eller typ silver. Kommentera en färg jag kan färga håret i. Thank you.
All right, vi har beställt fucking kebabtallrik. Bror, minikrogen. Tilda, kom och kolla. Alltså, ser ni hur fucking gott det är? Det här är min tallrik. Det är Tildas tallrik. Tilda bad om ett glas med julmust. Så fick ett glas med julmust. Tjena! Tack som fan för att ni kollade på den här videon. Det var allt för den här dagen. Alltså onsdag. Så jag skitnade med den här dagen. Fått mycket gjort. Fått så jävla mycket gjort egentligen. Gjort den här videon. Hämtat lite kläder. Så det blir skitfresh inför Comic Con. Så glöm inte att allting med Comic Con är länkat i beskrivningen. Glöm inte att lämna en like. Och glöm inte att lämna en kommentar med vad jag kan göra för 20 000 prenumeranter. Och glöm såklart inte att prenumerera så syns vi ännu mera. Hej hopp! Gummisnopp.